och tar alltid bilen 10-12. 11.50 alltså? Ja. Hälsa, du fördröjer hennes man Gunnar på samma sätt. Han cyklar från macken ungefär 11:45. Det är 11.45 där, Pölsa. Ja. Fördröja? Menar du då liksom? Du ska se till att han inte kommer hem från lunchen alltså. Ja, fan, det är inget problem. Jag slår ner den. Nej, inget sånt nu. Du vaktar utanför och varnar ifall någon kommer, okej? Okay? Men du, ska inte han få någonting att hälsa till han? Nej. Blir det något problem, Tora? Så släng en flaska genom fönstret eller något. Som en Batman-signal liksom. Men sluta rök. Märker du inte vad frän du blir i huvudet eller? Jag ska säga, jag har rökt i 10 år. Jag har fan inte märkt något. Jag ska visa. Håll. Ten years of smoking, but I'm still clear. I love you. 10 years of smoking, I have no fear. No, no. Marijuana. I love you and marijuana.